Thank you.
Kära, kära publik. Tack. Varmt välkomna till Malmö Live och Musikhögskolan i Malmös julkonsert. Så himla roligt att se så många här att spendera denna magiska afton tillsammans med oss. Och många är ni, må ni tro. För vet du vad, Joakim, som du heter? Nej, vad då, Ellen, som du heter? Jo, här inne sitter det just nu exakt 1707 par gnistrande ögon som är fulla av förväntan. Hör och häpna, hela Malmö Lives konsertsal är fullsatt! Men Joakim, vad kan vi förvänta oss här ikväll? Jo, det ska jag berätta för dig. Vi kommer se fram emot ett program med både gamla klassiker och musik nyskriven till just denna kväll. I programbladet, som jag hoppas att ni alla fått, kan ni se exakt vad som sker när. I mitten av vårt program så tar vi en paus där ni, vår eminenta publik, får möjlighet att köpa kaffe, något att äta eller varför inte lite bubbel. Ja, men det låter ju helt underbart. Det som jag är mest glad över är att vi är så många här. För det är i alla fall det som julen är för mig. Gemenskapen. Alltså tillsammans så skapar vi denna fantastiska högtid. Men det är inte alltid helt lätt, det vet vi. Det är mycket som ska ordnas, det ska städas, fixas julklappar, pengarna ska räcka till, det ska pyntas, lussebullar bakas, tentor in, julkalendern, den ska man hänga med i. Faster kommer 12.34 till triangeln medan mormor tar 17.16 till centralen. Och när allt är fixat och alla är på plats då är det hur många viljor som helst från alla generationer som ska samsas. Trots att min släkt firar jul i Sundsvall så är det otroligt viktigt för någon i någon generation som ingen minns att vi har korv som bara säljs på bröderna Anderssons i Södra Sandby. Men du, Joakim, allt det här kommer lösa sig. För jag känner ändå ett sorts lugn över det här. För det finns ofta alltid en person som ror hela detta kalaset i land. Och för dig så kanske det är någon helt annan. Men för mig så är det min kära, kära mamma. Hon fixar, hon donar dagar, till och med veckor i förtid. Och hon har liksom någon slags magisk direktkontakt med jultomten. Och det har hon haft ända sedan jag var ett år. Och vem det nu än är som gör denna julen så speciell för dig, bär med dig den personen här ikväll. Varmt välkomna. Is he there at Bethlehem? I will find him soon.
Table is set for 12 cousins, and I can't believe I've come home. Everyone greets me, but there's one who doesn't. Why are you in there alone? You carry us home, you've always been there. Continue to show just how much you care. So much to do, there's no Christmas without you. I want you to see what you mean to me. Always been there.
to me. För att jag ska komma in i julstämning, då behöver jag sjunga julmusik. Lyssna på julmusik, så här mycket julstämning. Sjunga julmusik, så här mycket julstämning. Ja, men typ den, du vet, EMDs välkommen hem. Jag säger välkommen hem, bara nej. Kom som... Eller vad lyssnar du på? Ja. Oh, jag har det. Fairy Tale of New York. And the bells are ringing out. Nej, vet du vad? Nej. Du lyssnar ofta på Last Christmas of Wham. Absolut inte. Ha. Jag tänker ju såklart på Oh Come Emmanuel. Den sjöng jag på så många julkonserter när jag var liten. Men det var jättelänge sedan nu. Fast den är med här ikväll. Ellen, jag har inte sagt något till dig och jag är ledsen. Men jag måste göra detta. Joakim, vad menar du nu? Va? Nej, men den är ju med här nu. Det kommer bli otroligt julstämning. Vi ses. Va? Men Joakim... Jaha, ja. Då ska vi se här. Ja, då tar jag över då. Vi går alltså vidare i programmet. Ja. Det här blir ju otroligt spännande. Thank you.
bid envy, strife and quarrel cease. Fill the world with heaven's peace. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee. Disperse the gloomy clouds of night, and death dark shadows put to flight. Rejoice, rejoice.
Jag vet att vi kanske må vara lite tidiga. Det är ändå trots allt dagen före dopparedagen. Men nu så har det blivit tid för att oss alla tillsammans sjunga. Dagen är kommen. Nej, men, Jocke. Dags att julepynta. Kommer jag med min julbox. Okay. Varsågoda. Ska du ha en också? Joakim. Vad gör du? Och kom, låt oss hänga i langen. Kom! Nej, stopp! Joakim, förlåt, men vad gör du nu? Julstämning. Ja. Ja, men visst. Joakim, det är så fantastiskt att du är i din... Att du är i din peak-julstämning just nu. Men vi har faktiskt lite av en röd tråd här och här. Jo, ja. Just det! Ja. Mm. Precis. Så nu är det dags för lite allsång här tillsammans. Vi ska sjunga Dagen är kommen. Vi tillsammans ska sjunga vers 1, 3 och 4. Medan kören ensamma tar vers 2.
Varmt välkomna får vi säga till alla er som så snällt har hittat tillbaka. Många belåtna i salongen vi ser som åtnjutit kaffe och kaka. Vi, liksom ni, är nyfikna på vad som komma skall. Men nu vi slutar undra. Denna hälft blir ganska ball. Det finns ingen chans att slumra. Mycket nyskrivet presenteras i denna akt där vi med all vår makt och i rusande takt framhäver det i sin lysande prakt. Sitt ner och njut av denna stund innan vi låter er återgå. Låt denna tid få lägga en grund för din julefrid att stå på. Passa på att vara sund på himlens djupblå rund. Och när hela julen känns som den största av kulle, ta dig en lussebulle. Det är mycket som ska göras och det letas i varje vrå. Vi längtar till det höras om vi ser stjärnan i det blå. I allt stök du undra om julen i år blir som bäst. Men så när vi julen kommer nära och runt om oss finns alla våra kära. Vi inser varför vi älskar julen som mest. Thank you.
Julen kan vara vad som helst. Man är fri att forma och skapa den bäst man vill. Oavsett om det är att göra som man alltid har gjort. Eller om varje jul är en ny jul. Oavsett var man spenderar den, med vem man spenderar den med eller hur man spenderar den. Så handlar väl julen om att när det är som mörkast enas vi kring att det blir ljusare. Ja, och vi måste göra vårt yttersta för att just sprida detta ljus och hopp till andra. Och det kan man göra på alla möjliga sätt. En gåva, en kram eller bara ett leende. Så låt oss testa något nytt i år. För vem vet, kanske så skapar du en jultradition som påverkar dig eller bästa fall någon annan. Så att man kommer komma ihåg det för evigt. Oavsett om varje jul varit perfekt eller om ingen varit det. Fundera på vad julen egentligen handlar om för dig. Våga prova något nytt. Men framförallt, tänk på ljuset. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep with you. Giddy up, let's go. Let's look at the snow. We're riding wonderland of snow. Giddy up, let's spread. Just hold in your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairyland. Sleigh bells ring, are you listening? In a snow is glistening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away, gone away is the bluebird. Is the bluebird here to stay? Here to stay is the new bird. Is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in. Then pretend that he's Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no man. But you can do the job when you're in town.
we'll be together if the fates allow. Hang the shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Thank you.
Nu när julefriden värmer som skönast era säten börjar konserten och vår kväll på Malmö Live lida mot sitt slut. Vi måste dock ta lite tid till att tacka alla professionella medarbetare som hjälpt oss göra denna konsert möjlig. Ljud och ljus, våra konstnärliga ledare, orkestern, kören och alla solister. Jag och Ellen vill också passa på att tacka för oss. Men vi vill också tacka er i publiken som hjälpt oss att skapa en alldeles fantastisk kväll som jag, i alla fall vi, kommer att minnas för evigt. Men vi kan inte prata om Musikhögskolans julkonserter och om att minnas för evigt utan att prata om vår allas kära Sven-Inge Frisk. Utan honom så hade inte denna konsert kunnat bli av. Och vi hade inte heller varit här. Eftersom att han, tillsammans med Sixten Nordström, skapade Musikhögskolans julkonserter. Och detta radarpar lyfte den till höjder som ingen hade kunnat förutspå. Sven-Inge Frisk är en person som har betytt så mycket för så många. Han undervisade i körsång och i ensemble. Och han blev högst älskad av sina studenter. Många skulle beskriva honom och Sixten som två av dem som verkligen satte Musikhögskolans julkonserter på kartan. De skapade en mycket, mycket fin tradition i Malmö i många, många år. Sven-Inge Frisk. Sven-Inge Frisks Kalle Anka medley. Det är för många synonymt med Musikhögskolans julkonserter. Och ikväll är första gången som det framförs sedan Sven-Inge gick bort. Sixten Nordström. Han har uppmanat oss att lyssna noga och låta detta medley visa och berätta hur Sven-Inge, trots att han som körledare visade med hela handen, hade en enorm humoristisk och busig sida inom sig. Sven-Inge är högst närvarande hos oss här ikväll, både i toner och inom oss. Sixten Nordström och Sven-Inge Frisk, tack för att ni har gjort så att vi är här ikväll. Christmas.
Stackars Askungen. Knappt har hon en stund att vila. Ropar de och hon får vila. Kom igen, Astrid! Kom igen, Astrid! Askungen! Vila då får hon där veta. Hon får jobba, hon får skriva, putsa, diska, tvätta, damma. Varje dag är det detsamma. Rör och tvätta, rör och sopa. Så snart de inte ropar. Det är ju hon som klogar till som blir av hennes finningsvarig större. Raska på dig! Stackars flicka. Vet ni vad? Askungen går nog inte på bal. Va? Inte det? Vad var det du sa? Ni ska få se. De fixar det nog med jobb och jobb och jobb. Hon får nog aldrig sin klänning klar. Stackars Askungen. Hej! Vi ska se den! Thank you.
very merry Christmas!